It was at this moment that he knew he fucked up. Hej, hallå! Välkomna till Kuratorns kök! Idag så är det några nya tävlande som ska mötas i en ny matlagningstävling i mitt kök. Och de tävlande är... Vänner, nu ska vi laga ägg! Gillar ni ägg? Ni får svara om ni vill. Toppen. Ni har 15 minuter på er och 6 ägg är vardera. Och er utmaning är att göra så många olika typer av ägg som möjligt. Alltså kokt, stekt, rått. Och kanske om ni vågar testa på ett pocherat ägg. Vet ni hur man gör pocherat ägg? Ja. Är ni redo? Klara. Färdig. Gå! Jag tror att det finns en kniv där borta faktiskt. Inte min platta. Precis, fan. Jag har inte plats båda två. Den här bara, så börjar med att typ, ska du koka ägg? Mm. Okej, okay, börjar du koka in. Jag stoppar ett ägg till mig då. Du kan också lägga in ett ägg om du. Ja. Men det är jag som kokar ägg. Ja, se till att du inte blandar ditt ägg aj, där med mitt, hallå! Åh, intriger i kuratorns kök. Intriger i kuratorns kök. Aj, du missar in i varandra här. Ja, du ska härma mig där. Oj, oh, jäklar då! Nej, det var inte. Oj! Vad gjorde du där när du gjorde sådär? Är det ett trick som kanske inte fungerar riktigt bra på ägg dock? Nej. Var ska jag lägga mitt ägg? Det är ju... Ja. Så, nu är du färdig där. Så, ska du snurra där lite. Att du har det där med mycket peppar där, det är det plan, eller? Det är helt inne i plan. Det ser ut som en sån här solförmörkelse. Ja, men jag tänker att jag går mycket på utseende och då tycker jag att solförmörkelse är ganska fint. Och jag tycker att det är... Nej, men hoppsan hejsan, då var det bara en minut kvar. Jag behöver skeden! Det är dags att börja avrunda. Jag behöver skeden! Han har ju tagit den ju! Upplägget är mycket viktigt också. Jag vill inte veta av något annat. 5, 4, av med plattorna. 3, 2, 1. Backa! Prat! Okej. Okay. Vad smakar de här äggen då? Och först ut. Snart. Kan jag få den första rätten? Tack! Men det är alltså ett klassiskt stekt ägg? Stekt ägg, ja. Hur har du tänkt då? Att det ska vara gott. Mm. Ja, men det gillar vi. Mm. Tack så mycket. Nästa tack. Saltet är då en smaksak, så du väljer själv hur mycket du vill ha. Mm. Du måste hålla i. Okej. Okay. Så det inte välter. Okej. Okay. Med skeden. Med skeden, ja. Och det här är alltså, det ska vara så här löst, eller? Ja. Mm. Varsågod, det var allt för mig. Då går vi över till nästa deltagare. Jibril! Oj, all right! Här har vi pocherat ägg. Mm. Det var lite ont om tid, jag tänkte servera med ett stekt ägg, eller toast då. Tack så mycket. Jag hoppas det smakar. Mm. Nästa ägg, tack. Mm. Det är rått. Ja, rått ägg. Det äts väldigt mycket. Jaha. Faktiskt mer än vad man tror. Som en hinna. Jaha. Ja.
Oj, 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 där tog jag en bra tuggare. Nej, nej, nej. Jag tror jag nöjer mig där. Tack så mycket. Ja. Då har jag ätit klart. Och nu ska jag ta med min gaffel och överlägga lite grann. Fyra olika äggvarianter att ta ställning till. Det är imponerande att Jibril kan göra pocherat ägg. Men Svante har ju också en bra balans i sitt stekta ägg och sitt försök i alla fall till ett kokt ägg. Ja, svårt. Ja, men då har det blivit dags att utse en vinnare på det äggbattlet. Och vinnaren baseras på en hel del grejer. Men kreativiteten var slående. Vinnaren är Jibril! Ja, tack, tack. Ja, det var allt för den här Krotons kök då. Stämningen är på topp. Förloraren gick. Däremot så kommer det snart ett nytt avsnitt av Kuratorn och kommentera här nere vad ni vill att deltagarna ska göra för ting i mitt kök. Vi ses igen snart. Och svårt!